Jacke. Idag ska det fiskas i en fors igen. Och vi fiskade lite igår. Och det chockade oss lite. Vi fiskade lite igår på kvällen. Och jag avslutade kvällen med att sätta på det här. Någon Rapala popper med Angry Birds färg. Och då hände det här. Helvete. Vittu det är bra footage. 3, Show me that golden smile. Okay, release is on. 3,72. 3,72, oj håll. Och det var på Jacke också, Jacke har fått en öring också. Ja, filma Jacke. Hur mycket väger den? Jag är inte säker. 1 kilo. 1 kilo. Okej, det här är mitt PB. PB på öring, 3,72. Låt mig få en bra enkel. Lys på vattnet. Titta på den. Release the beast. Ser ni fisken? Hej då. Okej, här är lite öringsrör. Det här fick jag på igår och nu ska jag sätta på en sån här 22 grams. Och tyvärr så kunde Linus inte komma nu till oss det här veckoslutet. Titta på det här. Tycker har öring? Och det är någon dålig. Inte. Inte den jättestor men inte den jätteliten. Jag tycker det. Okej, inte den så stor. Titta där. Där har vi den. Nice. Zoom. Jag tar den med handen bara. Ja. Jag har en tång i handen. Okej, det är mycket mindre än vad jag tror. Kom hit! En liten öring. Ja. Kan du hålla i kameran? Gör den filmar. Åh gud. Det är bra du tog tången. Liten öring. Det är vacker öring. Jag släppte det öringen där så går jag upp där. Titta hur munter öring. Det blir 4:e öringen för mig. Idag? Nej, inte idag. Jag ska bara göra så här. Jag bara tar tången. Jag får den här bra. Säker. Ja, ser du.
Tjena Jens! Det var oväntat. Ja, vi skippar det. Titta på gädda. Den är ganska stark. Se på dess mage. Fin jävel. Ja. Ser ni magen? Sjukt stark gädda. Sådär! Jacke har fisk. Är den fin? Oj, den är ganska stor. Det... Va? Holy. Vet du vad det är? Toutain. Ja, är det en sån? Vad är det där? Ja. På finska är det toutain. Kan man äta det? Nej, det är väl ingen matfisk nu. Åh Vad nej. heter det på svenska? 1 kilo. En fin asp här. 1 kilo asp, visa så här. It's a beauty. Vänta. Akta nu, det är jävla halt. Okej, ta tillbaks. Ja. Hejdå.